Hej Anna Widell och välkommen virtuellt här till oss i Västsverige. Tack så mycket. Anna, du är ju professor i medicinsk genetik och sen är du också ordförande för det nationella programområdet för sällsynta sjukdomar. Och det nationella programområdet samordnar bland annat de regionala CSD som finns i landet. Dessutom så är du medlem i Kungliga Vetenskapsakademin och var med när förra årets Nobelpris delades ut till de Charpentier och Doudna, som upptäckt möjligheten att redigera arvsmassa med CRISPR-Cas9-teknik, den så kallade gensaxen som vi säkert alla har hört talas om på olika sätt. Men Anna, skulle du vilja förklara för oss vad den här gensaxen egentligen innebär? Ja, vad den betyder och vad som är nytt med den är att man på första gången kan på ett väldigt enkelt sätt göra väldigt precisa skräddarsydda förändringar i hela vår stora arvsmassa i levande celler. Så man behöver inte ens ett stort avancerat laboratorium med stora infrastruktur och så, utan man, har man rätt ingredienser och celler så kan man faktiskt blanda ihop det här på ett ganska enkelt sätt och ändå få en väldigt precis förändring i arvsmassan. Just det. På vilket sätt har då det här betydelse för familjer och personer som lever med sällsynta sjukdomar? Ja, dels är det att det har redan stor betydelse för forskningen. Forskning är ju jätteviktigt för sällsynta sjukdomar för att förstå mekanismerna, varför får man alla symptom. Och då kan man med hjälp av gensaxen göra modeller, antingen i celler, mänskliga celler som kan bli neuron om man vill förstå vad som händer i hjärnan, eller i djurmodeller. Så det pågår ju förstås redan. Men dessutom så öppnar det helt nya möjligheter för att faktiskt ändra i arvsmassan för att återskapa en frisk variant av en gen som orsakar en sjukdom. Och det är ju en helt ny, det har blivit mycket mer till, eller möjligt så att säga, kommit närmare. Och om man tänker sig, kan du tänka dig en sjukdom för att bara konkretisera, där du tror att det här kommer att få betydelse för behandling liksom, här framöver? Det som har kommit redan väldigt långt och där det pågår kliniska prövningar redan i patienter, det är ju ärftliga blodbristsjukdomar. Som när man har hemoglobinet inte är som det ska, så man får blodbrist. Thalassemi, sickelcellanemi heter de sjukdomarna. Och skälet till att de kommer så tidigt är ju att det är en vävnad man kan ta ut och manipulera i laboratoriet och sen ge tillbaks. För att sjukdomen sitter just i en sån vävnad. Så där händer det redan. Det är väldigt nära behandling. Just det. Det finns ju många orsaker till att det här är intressant och uppmärksammas. Men att redigera och editera vår arvsmassa, det är ju för många förstår givetvis etiskt komplicerat. Och ännu mycket så om det görs på förändringar på ett sätt så att de blir ärftliga. Till exempel om man tänker sig äggceller eller embryon. Och då vet jag att du har som Nordens enda representant deltagit i en internationell kommission. Där olika nationella vetenskapsakademier har samarbetat för att ta fram riktlinjer för hur eventuell klinisk framtida användning av ärftlig genomeditering ska kunna hanteras. Och varför är då just ärftlig genomeditering en sån etiskt komplicerad fråga? Ja, men det är ju en väldigt tydlig gräns man i så fall skulle passera. Från att behandla en person som har, kan ju, kanske ge samtycke om det är en vuxen person och som har en sjukdom man vill åtgärda, till att man faktiskt gör någonting som har implikationer för den personens ännu icke existerande barn och framtida generationer. Så det är konceptuellt, existentiellt ett kliv man i så fall skulle ta. Så det är någonting man måste tänka igenom väldigt noga. Och det måste finnas en bred diskussion i samhället så att det finns en kunskap om vad det här betyder och så, innan man överväger att göra det. Just det. Så hur skulle du säga att nuläget just nu ser ut för ärftlig genommeditering och vad kom ni fram till i den här första rapporten? Ja, man kan ju säga att kommissionen kom ju till därför att det var en kines som gjorde det här. Och det tog världen på sängen kan man säga, för att alla hade varit överens om att det här inte är en fråga som är aktuell överhuvudtaget. Men han gjorde faktiskt det. Och det var skälet till att den här kommissionen sattes ihop. Och vi gick igenom allting väldigt noga och gjorde en omfattande rapport. Vi gick igenom kunskapsläger och så vidare. Och den utmynnade i ett antal olika saker. Två huvudslutsatser. Och den viktigaste är att det ska inte göras idag. Dels för att vetenskapen är inte tillräckligt. Tekniken är inte tillräckligt bra. Vi vet inte att vi kan göra någonting exakt utan att åstadkomma något annat så tidigt. Vi har inte ens möjlighet att mäta om vi gjorde rätt. Om vi bara har en enstaka cell och så. Så det är huvudgrejen. Det ska inte göras. Men vi säger inte bara nej. Utan liksom varför. För att förhindra att det här händer innan man har uppfyllt en massa saker. Så det ena är att tekniken är inte rätt och vi har inte haft just den här breda diskussionen i samhället. Och det är helt nödvändigt innan. Men sen så går också den här rapporten igenom hur man i så fall skulle göra om vetenskapen kommer dit och teknikerna blir bra.
om man i samhället tycker att nu är det faktiskt så att vi tycker det här nyttan överväger möjliga negativa konsekvenser, då tycker vi att det ska uppfyllas en massa saker vad det gäller forskningsdata, hur man ska följa upp och hur man ska informera så att man förstår vilken otrolig process det i så fall den dagen skulle vara om man någon gång kommer fram till att det här ska göras. Och dessutom så definierar vi att första gången man i så fall gör det här så ska det inte vara i vilken situation som helst utan mycket svår sjukdom där man vet säkert att det är den här genetiska förändringen som orsakar den. Så det liksom inte är tal om att göra det här för några egenskaper eller någonting annat. Så det blir en väldigt hög ribba om man kommer dit. Och sen sist men inte minst så definierar vi att det behöver finnas nationella och internationella mekanismer för att reglera det här och se över det här och ha sådana här diskussioner och ha en transparens. Länder ska förbinda sig och rapportera vad som pågår så att det liksom finns allt det där på plats. Vår kommission borde få fortsätta eller någon liknande och följa utvecklingen och så. Och även en visselblåsarfunktion faktiskt, att det som hände en gång inte ska hända en gång till. Så att det var de alla olika komponenterna. Och den här rapporten har vi lämnat till WHO. Och WHO sitter just nu med att se över precis de frågorna kring hur den här översynsmekanismerna ska gå till. Och hur samhället, eller internationellt, liksom ska samarbeta kring det här. Så då kommer nästa rapport från dem i april, förhoppningsvis. Eller under våren i alla fall. Det är jättespännande att följa det här området, allt som händer nu. Hur tror du att liksom... Om du tittar både på behandling och det här med ärftlig genommeditering, hur kommer framtiden te sig? Vad har vi för liksom saker och aspekter att ta hänsyn till? Alltså jag tror att det kommer att hända väldigt, väldigt mycket. Och det är svårt att föreställa sig hur det kommer att se ut om 10-20 år. Men det enda jag känner mig säker på är att det kommer att vara helt annorlunda. För sjukdomar som vi inte har en chans att behandla idag, det kommer att finnas möjligheter. För det händer andra saker, det kommer andra genombrott, olika system för att leverera saker till vävnader som vi inte har kommit åt förut, nya vektorer. Så kombinationen av dem och det här gör att plötsligt kan man tänka sig att behandla svåra sjukdomar i hjärnan som har tett sig helt orimligt. Vi är inte där, men man kan plötsligt förstå. Det är faktiskt inte... Man kan se framför sig hur utvecklingen skulle gå dit. Så att exakt vilka sjukdomar när, hur många, hur fort är svårt att säga. Men att det kommer att ser väldigt annorlunda ut, det är jag helt säker på. Det är otroligt spännande. Men det är ju viktigt med att man gör det här på rätt sätt. Och som jag känner mig jättepositiv, verkligen. Att man kommer att hitta sätt att använda det här just i situationer där vi trodde att det inte fanns någonting. Så det är väldigt, väldigt, väldigt roligt faktiskt. Spännande. Det är jätteintressant. Och som vi vet om, som viktig grundfaktor för detta är att man också vet vad som orsakar olika sjukdomar. Ja. Men vi pratar med en helt annan, inte du och jag, men vi... Ja. När vi uppmärksammar sällsyntedagen här i väst kommer vi prata om det i en annan liten sån här intervju. Ja, men det är ju helt rätt. Diagnostiken måste ju vara väldigt, väldigt fin och god. Ja. Precis. Så att jag, tack så hemskt mycket för att du var med och uppmärksammar det här området tillsammans med oss. Och så träffas vi i andra sammanhang.